Kan du börja med att säga ajeje till publiken? Ajeje! Får vi se publiken svara? Nej, men han är död. Ajeje! Ja, det känns riktigt bra. Riktigt bra. Det är ungefär som jag tänkt mig att det skulle bli väldigt bra. Hur känns det då att stå och sjunga här tillsammans med 1000 andra? Ja, det som jag sa sist gång då var mäktigt. Det känns mäktigt. Är du nervös inför konserten? Ja, lite grann. Yes. Hur känns det som att det sitter då, att det funkar? Eller hur är känslan generellt sett i kören? Nej, känslan är bra. Jag tror att allt ska fungera som det ska. Nej, men det är ju helt galet egentligen projekt att just överhuvudtaget försöka sig på det. Men tack vare att det är så många lärare och körledare som gjort ett bra förarbete och så kan vi ändå sätta ihop det här på väldigt kort tid. Att få den här dosen av energin och sången och glädjen och dansen med den skatt som de sydafrikanska ungdomarna bär på. Trots att de kommer från förhållanden som där de inte har någonting. Så det är i kontrast till de svenska ungdomarna som väldigt många har väldigt bra i det här landet. Så hoppas jag att de svenska ungdomarna kommer att lyfta blicken och se att det finns en värld utanför det här trygga vi lever i här. Det känns bra, det var kul. Spännande. Inte så farligt som jag trodde. Så det har varit bra. Var det inte så farligt som du trodde? Nej, men jag tror det skulle vara lite så här, jag vet inte, halvtråkigt typ. Men det var roligare än vad jag trodde. Det var kul att sjunga med så många människor. Kommer du ihåg texterna? Ja, några. Hur känns det inför ikväll då? Det känns bra, lite spännande. Man vet ju inte hur mycket folk som kommer. Hur mycket biljetter som har sålt och så. Men det ska bli kul.